Det är nu på väg till dagens första åkattraktion som kommer vara Big Thunder Mountain Railroad. Wow! Då är tåget klart! Yes! Nästa! Nu ska vi till... Spökhuset! Ja! Då har vi åkt spökhuset och nu är det dags att åka till Paris. Jag trodde att jag hade... Vad heter den? Pirate Captain Jack. Captain Jack, just det. Har ni bestämt vad ni vill käka? Mm. Jag tror det. Jag är helt van, eller? Ni behöver inte ta en meny. Ni kan ta liksom... Mm. Ta någon av den här. Vad snällt. Tack, tack.
Du ser ut som du har läppstift, Vilda. Ska du äta glassen också då? Hello. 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 English. English, yes. Nice camera. Oh, yeah. Hey, matching. The same yeah, we're, yeah, yeah. Spin, turn around like a princess. Wow. Nice. Då ska vi iväg till nästa park. Studios. Ah, den kommer iväg. Open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways and under, on a magic carpet ride, a whole new world, a new fantastic point of view, no one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming, a whole new world. Där, Vilda, vad har du hittat för någonting? Pluto. En Pluto, wow! En liten Pluto! Åh, har en sån också? Men mamma kan klippa den. Vi klipper bort dem. Wow! Vad gör han? Vad gör Pluto? Look to the sky, hope is all around, and it's about to ignite. It's looking bright, go on, let it out, the spark you're feeling inside. We're gonna dream a little bigger, laugh a little harder, sing a little louder now. We're gonna dance a little bolder, love a little better, take my hand, I'll show you how. The future holds ever seen before. There's something so much.